It's birthday. Complete this guy. Tisdag, klockan är runt 3 och folk är ute och njuter av våren i parken. Det känner det blossar med. Jag kommer inte på vad det heter nu på japanska. Det är nästan trevligare här än i helgen då det var så jävla mycket folk här. Nu, fint.